Hej kära lyssnare och varmt välkommen till ett nytt avsnitt av vår podcast för att lära dig svenska. Härligt att du lyssnar igen. Idag har vi ett tema som är väldigt viktigt för många som lär sig. Idag pratar vi om hur du kan prata om ditt vardagsliv på svenska. Och jag skulle till och med säga, det är ett av de viktigaste ämnena överhuvudtaget. Verkligen, varför? Det händer hela tiden i vardagen. Du träffar människor, pratar med kollegor och hör du, vad gör du idag? Eller hur var din dag? Ja, det stämmer. Den frågan kommer verkligen överallt. Precis. Och om du kan svara på den kan du automatiskt delta i många samtal. Men just det är ofta problemet. Exakt. Därför min fråga till dig. Kan du beskriva din dag på svenska? Kanske känner du igen det? Du förstår mycket. Du kan många ord. Men när du vill prata om din dag blir det plötsligt svårt. Och då blir det ingen riktig mening eller du måste tänka länge. Precis. Och det är ett stort problem. För i vardagen pratar människor just om det. Ja, sådana frågor kommer alltid. Vad gör du idag? Eller hur var din dag? Och om du inte kan svara känner du dig ofta osäker. Jag känner igen det väl. Jag kände ofta, jag vet mycket men jag kan inte prata riktigt. Och just därför gör vi dagens avsnitt. Vad lär vi oss idag? Idag visar vi dig steg för steg hur du kan prata om din vardag på svenska. Alltså verkligen prata, inte bara förstå. Precis. Du lär dig hur du beskriver din morgon, ditt jobb och din fritid. Det låter väldigt praktiskt. Och vi gör det enkelt. Med klara meningar, viktiga verb och många exempel. Så ingen krånglig grammatik? Nej. Bara det du verkligen behöver. Det är bra. Och en sak till. Kan du beskriva din vardag på svenska kan du prata med nästan alla. Det stämmer faktiskt. För de flesta samtal i vardagen är just så. Så det är verkligen en nyckel. Precis. Och vårt mål idag är: du ska i slutet av avsnittet kunna säga vad du gör varje dag. Du Per, jag har en fråga. Hur har du byggt upp det här avsnittet? Bra fråga. Och ärligt talat är det väldigt viktigt. Verkligen, varför? För att struktur är allt när du lär dig. Om du bara hör många ord lär du dig lite. Men om du har en tydlig struktur lär sig hjärnan mycket snabbare. Okej, och hur är vår struktur idag? Helt enkelt, vi går steg för steg genom din dag. Alltså som i verkliga livet? Precis. Först pratar vi om morgonen. Vad gör du efter du går upp? Det är logiskt. Sedan går vi vidare till arbete eller studier. Alltså nästa del av dagen. Precis. Och till sist pratar vi om din fritid. Det låter som en liten berättelse. Precis. Och en sak till är ju viktig. Vi förklarar alltid de viktigaste orden. Så inte bara lyssna utan också förstå. Precis, om ett ord är nytt förklarar vi det direkt i samtalet. Det är väldigt hjälpsamt. Och vi har också små exempeldialoger för er. Alltså riktiga samtal. Precis. Så hör ni hur man verkligen pratar i vardagen. Det gillar jag. Och väldigt viktigt, ni är med aktivt. Hur menar du? Vi gör små talövningar. Ni kan upprepa meningar högt. Alltså inte bara lyssna utan också tala själv. Precis. Och det är nyckeln. Innan vi börjar har jag ett kort meddelande till er. Jag har precis släppt min första bok. Verkligen? Ja. Den här boken handlar helt om vardagssituationer.
Alltså just stunder när du måste prata svenska. I mataffären, på café, på jobbet eller i samtal med andra människor. Det låter väldigt praktiskt. Det är själva poängen. Du lär dig inte bara ord, utan hela situationer. Du ser vad du kan säga och hur riktiga samtal fungerar. Ärligt talat kommer allt från mina egna erfarenheter. Boken berättar också lite om mitt första år som lärare. Alltså hur du började undervisa i svenska. Precis. Mina elever hade exakt samma problem. De kände många ord men pratade inte flytande. De översatte mycket och var osäkra. Då började vi arbeta med riktiga meningar och situationer. Precis det finns i den här boken. Så något man kan använda direkt. Precis. Du kan läsa dialogerna, säga dem högt och använda dem direkt i vardagen. Det hjälper dig att prata snabbare, översätta mindre och känna mer säkerhet. Det är verkligen hjälpsamt. Och om det är vad du söker är boken perfekt för dig. Du hittar den enkelt i kommentarerna. Okej, då fortsätter vi med dagens ämne. Hur pratar jag om min vardag på svenska? Bra, då börjar vi med den första delen av din dag, morgonen. Vi gör det enkelt. Jag beskriver min morgon och du kan lära dig direkt. Okej, jag lyssnar och försöker säga efter. Jag går upp 7:00. Gå upp betyder att du vaknar och stiger ur sängen. Det är alltid första steget på morgonen. Jag går upp 7:00. Ja, det är lätt. Efter det duschar jag. Du kan också säga, jag tar en dusch. Båda betyder samma sak. Duscha är att tvätta sig med vatten. Jag duschar. Det låter naturligt. Sen gör jag kaffe till mig. Mig visar att jag gör något för mig själv. Alltså, jag gör kaffet åt mig. Alltså inte för andra utan för mig. Jag gör kaffe till mig. Precis. Du kan också säga, jag gör kaffe varje morgon. Det är en vanlig mening. Efter det äter jag frukost. Äta frukost betyder att du äter på morgonen. Det är dagens första måltid. Jag äter frukost 8:00. Det är en bra mening. Mycket bra. Och sen går jag till jobbet. Ordet till är enkelt. Använd det bara. Jag går till jobbet. Ja, det kan jag säga. Mycket bra. Nu har du redan 5 viktiga meningar för din morgon. Jag säger dem igen. Jag går upp. Jag duschar. Jag gör kaffe. Jag äter frukost. Och jag går till jobbet. Det är verkligen som en liten rutin. Precis. Och det är viktigt. Din vardag är ofta likadan. Därför kan du använda de här meningarna varje dag. Jag märker att jag inte behöver översätta. Jag kan bara säga meningarna. Det är målet. Du tänker inte länge, du pratar bara. Jag tror det är en väldigt bra start på dagen. Absolut, och nu kan du redan beskriva din egen morgon på svenska. Bra, då gör vi nu ett litet samtal om morgonen. Som i verkliga livet. Okej, jag försöker bara svara. Toppen. Så. När går du upp på morgonen? Jag går upp 7:00. Går du upp direkt eller ligger du kvar i sängen? Jag ligger ibland kvar några minuter i sängen. Det är helt normalt. Och vad gör du sen? Då duschar jag. Direkt efter att du har gått upp? Ja, oftast. Och du? Jag gör ofta kaffe först. Verkligen? Varför? Jag behöver kaffe för att vakna. Ja, det känner jag igen. Jag gör också alltid kaffe. Och äter du frukost? Ja, jag äter frukost varje morgon. Vad äter du? Jag äter bröd och ibland frukt.
Det låter bra. Jag äter ofta bara något snabbt. Har du mycket tid på morgonen? Inte direkt. Jag har ofta lite tid. Ja, det är samma för mig. Och när går du till jobbet? Jag går till jobbet 8:00. Hur tar du dig till jobbet? Jag åker buss. Okej. Jag går ofta till fots. Det är bra. Då får du lite rörelse. Precis. Så börjar jag dagen lugnt. Det gillar jag. Kanske gör jag det också någon gång. Ser du? Det här är ett helt vanligt samtal om morgonen. Ja, och meningarna är enkla. Precis. Och just så kan du prata i vardagen. Bra. Då går vi nu vidare till nästa del av din dag. Jobb eller studier. Och det här är verkligen ett mycket viktigt område, för du pratar om det nästan varje dag. När någon frågar dig, vad gör du? Eller hur var din dag? Handlar det ofta just om detta. Ja, och just där hade jag ofta problem förr. Jag kunde orden som arbeta eller kontor, men jag kunde inte förklara min dag riktigt. Det blev alltid väldigt kort eller lite oklart. Det är helt normalt. Många kan enstaka ord men saknar sammanhang. Därför gör vi det nu helt enkelt och personligt. Jag berättar kort om min dag och du lyssnar. Jag börjar oftast jobba 9:00. I början av dagen öppnar jag min laptop och läser mina mejl. Att läsa mejl betyder bara att du får meddelanden och tittar på dem. Sen svarar jag på många meddelanden. Det betyder att jag skriver tillbaka. Det kallas att skriva mejl eller att svara. Det gör jag också. Och ibland så tar det väldigt lång tid. Precis. Och sedan har jag ofta möten. Ett möte är ett samtal med kollegor om jobbet. Ja. Jag har också ofta möten och ibland blir jag trött efteråt. Det är normalt. Att vara trött betyder att du har lite energi. Därför tar jag ofta en paus efteråt. Paus är verkligen viktigt. Jag går då ibland en kort promenad eller hämtar en kaffe. Precis. Ta en paus betyder stanna kort och slappna av. Efter det jobbar jag vidare. På eftermiddagen gör jag ofta lugnare uppgifter. Jag läser, skriver eller planerar saker för nästa dag. Det låter strukturerat. Hos mig är det ibland rörigt. Men jag jobbar också mycket vid datorn och pratar med kollegor. Och just det är typiska meningar. Jag jobbar vid datorn, jag pratar med kollegor, jag har många uppgifter. Ja, och i slutet av dagen säger jag ofta jag har jobbat mycket. Perfekt. Och sedan kommer ett viktigt ögonblick. Jag slutar arbeta. Det betyder du är klar. Och det är alltid en skön känsla. Bra. Då går vi nu till den bästa delen av din dag. Din fritid och din kväll. Det är en mycket trevlig del, för här pratar du ofta om saker som du tycker är roliga. Ärligt talat tycker jag fortfarande att den här delen är lite svår. Jag vet ofta inte exakt vad jag ska säga för det finns så många möjligheter. Det förstår jag. Men just därför är den här delen så viktig. På fritiden pratar du ofta mer personligt och det gör samtal intressantare. Låt oss göra det helt enkelt. Fråga mig. Vad gör jag efter jobbet? Okej. Vad gör du efter jobbet? Efter jobbet går jag oftast hem. Gå hem betyder bara att gå tillbaka till min lägenhet. När jag är hemma vilar jag först lite. Att vila betyder att jag slappnar av. Jag sätter mig, gör kanske ingenting eller lyssnar på lugn musik. Det gör jag också ofta. Jag är ibland mycket trött efter jobbet och behöver först lite lugn.
Precis. Därefter gör jag ofta något som jag tycker är roligt. Till exempel tittar jag på en serie eller lyssnar på musik. En serie är som en film, men i flera delar. Du kan säga, jag tittar på en serie på kvällen. Okej, det förstår jag. Jag tittar också ofta på serier och ibland lyssnar jag på poddar. Mycket bra. Lyssna på poddar är också en typisk mening. Ibland träffar jag också vänner. Träffa vänner betyder att jag tillbringar tid med andra, vi pratar, skrattar eller går kanske ut tillsammans. Jag säger ofta, jag går ut med vänner. Är det rätt? Ja, perfekt. Gå ut betyder att du inte stannar hemma utan gör något. Och när jag stannar hemma lagar jag ibland mat. Eller så gör jag bara något enkelt att äta. Precis. Laga mat betyder att du förbereder mat. Och göra något åt sig är också ett väldigt naturligt uttryck. Om jag inte har lust att laga mat beställer jag ibland mat. Det gör jag också. Det är enklare. Ja. Och i slutet av dagen är jag ofta trött och går och lägger mig. Men vet du? Ibland ser kvällen helt annorlunda ut. Man stannar inte hemma utan går ut. Det är ju också en viktig del av vardagen, för många samtal handlar just om det. Till exempel frågar folk dig, går du ofta ut? Eller, vad gör du i helgen? Ja, det stämmer. Och ärligt talat tycker jag att det inte är så enkelt att förklara. Jag vet aldrig exakt vilka ord jag ska använda. Då tar vi det nu helt praktiskt. Om du inte stannar hemma kan du säga, jag går ut. Gå ut betyder att du lämnar huset och gör något med andra. Du kan också säga, jag går till en bar. En bar är en plats där du sitter, dricker något och pratar med vänner. Ja, det gör jag ibland, så jag kan säga, jag träffar vänner på en bar. Precis. Det är en perfekt mening. Och om du vill ha lite mer action kan du säga, jag går och festar. Festa betyder att du lyssnar på musik, dansar och har roligt, ofta på kvällen eller natten. Ja, det känner jag igen. Förr gjorde jag det ofta. Mycket bra. Då kan du säga, förr brukade jag festa ofta. Förr betyder, i det förflutna, alltså inte längre nu. Okej, då passar det bra. Nu är det annorlunda. Jag är ofta trött och stannar hellre hemma. Perfekt. Då kan du säga, jag går inte ut så ofta längre. Eller, jag stannar hellre hemma på kvällen och kopplar av. Ja, det är precis mitt liv just nu. Och det är helt normalt. Många människor ändrar sin vardag. Ibland vill du gå ut, ibland vill du ha lugn. Jag märker att jag nu mycket bättre kan säga vad jag gör och hur jag känner. Precis. Och det är målet. Du beskriver ditt riktiga liv med enkla meningar. Och det räcker helt. Absolut. Så uppstår äkta samtal. Innan vi avslutar dagen pratar vi kort om en viktig del. Sömnen och din kvällsrutin. Oh ja, det är intressant. Men jag vet inte riktigt hur jag ska säga det på svenska. Inga problem, vi gör det enkelt. Jag berättar kort om min rutin på kvällen. På kvällen försöker jag slappna av. Jag tittar inte mycket på mobilen och gör lugna saker. Sedan förbereder jag mig för att sova. Förbereda sig betyder att du gör allt du behöver innan du går till sängs. Alltså till exempel borsta tänderna. Precis. Borsta tänderna är en typisk del av kvällsrutinen. Eller du kan säga, jag tvättar mitt ansikte. Ja, det gör jag också varje kväll. Mycket bra. Sedan går jag till sängs. Gå till sängs betyder att du lägger dig för att sova.
Och somnar du direkt? Inte alltid. Somna betyder att du verkligen börjar sova. Okej. Ibland ligger jag i sängen men jag somnar inte direkt. Precis. Då kan du säga, jag kan inte somna direkt. Det händer mig ofta. Och när jag sover försöker jag få tillräckligt med sömn. Tillräckligt med sömn betyder att man sover länge nog. Precis. Till exempel 7 eller 8 timmar. Jag sover ibland för lite. Då kan du säga, jag sover för lite. Och om jag sover bra, Då säger du, jag sover bra. det är enkelt. Precis. Och nästa morgon är du förhoppningsvis pigg. Pigg betyder att jag har energi. Precis. Du känner dig bra och vaken. Och nu kommer något som många känner igen, men inte gärna pratar om. Sömnproblem. Ja, det är ett bra ämne. Jag har ofta problem med sömnen, men jag vet aldrig riktigt hur jag ska säga det på svenska. Då tittar vi på det nu. En mycket viktig mening är, jag kan inte sova bra. Sova betyder helt enkelt, du ligger i sängen och vilar. Okej, och om jag är vaken länge? Då kan du säga, jag kan inte somna. Somna betyder, gå från vaken till sovande. Ja, det händer mig ofta. Jag ligger i sängen och tänker mycket. Precis. Då kan du säga, jag tänker för mycket. Eller, jag är väldigt aktiv i huvudet. Ja, det passar bra. Ett annat problem är, du vaknar på natten. Hur säger man det? Jag vaknar på natten. Vakna betyder, du blir plötsligt vaken igen. Det känner jag också igen. Då kan du säga, jag sover dåligt. Det betyder, din sömn är inte bra. Och om jag är trött på morgonen? Då säger du, jag är trött eller jag har sovit dåligt. Det är en väldigt typisk mening. Precis. Och om du sover bra säger du, jag sover bra. Det låter mycket bättre. Absolut. Och ett annat viktigt uttryck, jag behöver mer sömn. Ja, det säger jag ofta. Många människor säger det. Jag märker att det här är väldigt nyttiga meningar för vardagen. Precis. För man pratar ofta om sömn. Sant. Varje dag frågar någon, hur har du sovit? Precis. Och nu kan du svara på det. Ja, nu kan jag säga, jag har sovit bra eller jag har sovit dåligt. Perfekt. Och just så bygger du steg för steg upp din svenska. Och nu ville vi involvera dig lite. Precis. Nu är det din tur. Tänk en stund. Hur ser din dag ut? Vad gör du på morgonen? När går du upp? Dricker du kaffe? Äter du frukost? Och hur ser din arbetsdag ut? Arbetar du på kontor? Pluggar du? Har du många möten? Och på kvällen träffar du vänner? Tittar du på serier eller stannar du hellre hemma? Försök att göra några enkla meningar. Du behöver inte vara perfekt. Precis. Till exempel, jag går upp 7:00 eller jag jobbar vid datorn. Eller, på kvällen träffar jag vänner. Eller, jag går upp och lägger mig tidigt. Och nu kommer vår lilla uppgift till dig. Skriv 3 till 5 meningar om din dag i kommentarerna. Bra, då är vi i slutet av dagens avsnitt. Idag har vi lärt oss hur du beskriver din vardag på svenska. Precis. Vi har byggt upp hela din dag steg för steg, från morgonen via jobbet till fritiden och sömnen. Och du har sett, du behöver inga krångliga meningar. Precis. Enkla meningar räcker helt. Vi har lärt oss viktiga verb som gå upp, arbeta, göra, träffa och sova.
Och vi har hört många exempel som du kan använda direkt i vardagen. Det är målet. Inte bara förstå, utan verkligen prata. Och jag tycker man märker snabbt. När man pratar om sitt eget liv blir allt mycket lättare. Absolut. Din vardag är det bästa ämnet att öva på, för du känner den varje dag. Och du kan börja direkt. Precis. Redan idag. Säg några meningar om din dag, högt eller i huvudet. Eller skriv dem i kommentarerna. Precis. Och kom ihåg, du behöver inte vara perfekt. Fel är okej. Mycket bra. Det viktiga är bara att du pratar och övar. Steg för steg blir du säkrare. Och en dag pratar du helt automatiskt. Och just det vill vi nå. Om du gillade det här avsnittet blir vi väldigt glada om du stöttar oss. Du kan gilla podden eller prenumerera. Det hjälper oss mycket och motiverar oss att göra fler avsnitt. Och skriv gärna vilka ämnen som intresserar dig. Kanske vill du lära dig mer om samtal i vardagen. Eller om typiska misstag när man lär sig svenska. Vi ser fram emot din feedback. Tack så mycket för att du var med idag. Vi önskar dig stor framgång med svenskan. Till nästa avsnitt. Hej då! Hej då!